God morgon, Tobbe här. Vill tacka för allt positivt som jag får också. Jag brukar bara gnälla över alla som inte förstår sig på det här som jag håller på med. Men det kommer mycket positivt och det tycker jag är trevligt. Det stärker mitt ego, som ju är oerhört lågt. Om vi tittar på den amerikanska börsen då, så har vi fått lite varningssignaler här nu då. Det vi kan konstatera är att vi befinner oss i ett, ska vi kalla det för tufft motståndsområde för Standard & Poor. Och ni har ju sett på Nasdaq att det har vi för länge sedan tagit oss förbi de här nivåerna. Det är ju uppe på de nivåer som jag ju tjatat om. Jag vill bara visa igen. Tjong, vi får bak hit, får vi tillbaks här någonstans. Vi är så tillbaks någonstans hösten år 2000 på Nasdaq, och det är ju så när börsen är stark att då söker vi ju risk, då vill vi ha bra avkastning på pengarna. Ursäkta. Och då söker vi, vänta, jag ska bara hosta till. Jo, då söker vi ju som sagt risk, och det hittar vi på Nasdaq. Bland IT-aktier, det hittar vi på mindre aktier då, som vi hittar på indexet Russell 2000. Och igår så steg ju Russell 2000 med 1,5 eller 1,8% tror jag det var. Nasdaq med 0,8, och tittar vi på Standard & Poor så steg det inte mer än 0,4. Det innebär att pendeln svängde över de senaste dagarna fram till igår då, 2-3 dagar, så har det varit precis tvärtom. Då har det varit lite osäkert, och då har placerarna sökt sig mot Standard & Poor och Dow Jones då, som känns lite tryggare. Det är ganska intressant att notera att i princip nästan varenda dag så har indexet öppnat neråt, och så har det stängt betydligt mer positivt än det har öppnat. Det där brukar ske ungefär vid halvtid eller två timmar innan den amerikanska börsens stängning. Men igår så kom de tillbaka redan efter några minuter. Och vi fick en omfamnande kursstapel, en key reversal. Det innebär att vi fick en initial nedgång, och sen så tog köparna ut hela föregående dags kursstapel och lyckades stänga ovanför dem. En omfamnande kursstapel. Det är däremot ingen bullish engulfing. Jag såg faktiskt en analys, amerikansk analys, de har skrivit att det här var en bullish engulfing. Det är det absolut inte. En bullish engulfing måste komma efter en längre tids nedgång. Absolut inte här uppe då. Däremot så på intradagsmässigt så fungerar ju psykologin ungefär likadant. Alltså när indexet öppnar neråt, så är det klart att de som då, om vi tittar på, zoomar ut lite till här så vi ser, eller zoomar in lite kanske. Om vi tittar på den röda kurstoppen som var i onsdags här då, så förstår ni ju att, om vi går tillbaka till tisdagen här, så ser vi här hade vi en uppgång. Köparna känner sig väldigt säkra i en sån här kursstapel, när vi ser att köparna äger hela kursstapeln, en lång, grön, fet kursstapel. Och nästa dag öppnar uppåt och stänger på positivt, och sen har vi lite mer osäkerhet här i en lite mer intradagsmässigt volatil dag då. Men dock en stängning ovanför dagen innan då. När då nästa kursstapel öppnar här och stänger långt ner under de här dagarnas lägsta då, så är det klart att det blir ju placerarkollektivet oroliga. Och många tänker, nu har vi hittat toppen, vi får en svans på ovansidan, vi får en doji liknande formation här då. Kan bli en stjärnformation, tänker någon då, eller en snarlik stjärnformation. Och ser en bearish evening star, möjlig sån. Och det är korrekt, så långt är allting korrekt. Men det man hela tiden ska tänka på, det är hur, inte hur det ser ut här, utan det är ju just hur fungerar vi människor då? Jo, då tänker vi ju så här, nu har vi sett toppen. Och när då nästa dag öppnar neråt, så stärks ju de som har gått kort. De som tror på en nedgång här kan få chansa tidigt och få det bekräftat dagen efter. Så öppnar även nästa dag ner, och så tänker de, yes,
nu går det på rätt håll, nu vänder det ner och nu bara brakar stödnivåerna en efter en efter en här, så nu är det bara att navigera neråt. Och kanske till och med öka på sina positioner, för att bara några minuter senare se att köparna kommer tillbaka och eliminerar precis allt det som de tyckte att de låg plus. Och inte nog med det, deras stoppnivå som de hade lagt då kanske flyttat stoppen och lagt den strax, om man har gått kort, strax ovanför onsdagens stängning, så ryker stoppen. Och sen någon har lagt den på Maroboso-nivån här vid 1360, så ryker den stoppen. Och någon har lagt den på onsdagens högsta nivå, och då ryker den. Och så stänger kursen uppe här. Det innebär att från att man har känt sig väldigt, väldigt väl tillfreds, helt plötsligt så sitter man torsk. Och så får man stänga sina positioner. Och så stänger det dessutom högt då. Det är klart att då hjälper ju naturligtvis de här stängningarna och de här korta positionerna hjälper ju till att driva kursen uppåt, och samtidigt så hittar ju allt fler köpare in och ser de här köpsignalerna då. Så funkar vi ju. Så att så tillvida så är ju den psykologiska biten i en sån här kursstapel är ju fungerar ju lite grann på samma sätt som en bullish engulfing, men det är ingen bullish engulfing, så det ska komma dessutom efter en längre tids nedgång för att det ska vara korrekt. Okej, nog om det. Om vi tittar på OMX då, så är det ju samma sak här. Vi hade ju en negativ kursformation även i OMX som fick oss ner under den viktiga 1100-nivån då. Och den utbrottsnivån som vi hade här innan vid 1085, jag har ju noterat ändå, den zonen här ser jag ju som är viktig, någonstans ner till 1085 upp till 1100. Och igår så hade vi dagshögsta, jag tycker det stämmer inte riktigt, jo det gör det, 1100, det är jag som har ritat den här zonen fel. Igår så den här utbrottsnivån, den här kritiska 1100-nivån och 1085-nivån, ni ser att den kursstapeln som vi hade igår, den öppnade först svagt uppåt och sen så kom säljarna tillbaks ända fram till dess att man fick stöd från när USA-börsen hade öppnat. Och då kom köparna tillbaks, kom lite positiv byggstatistik och lite annat då också. Så var det inte så många arbetslösa som man hade förväntat sig senaste veckan då. Eller tvångs, ja skitsamma. Arbetslösa heter det nog. Jo i alla fall, då vände kursen upp igen och så stängde vi precis ungefär på samma nivå som vi stängde i onsdags. Det som är intressant att se i en sån här kursstapel då, det är ju om vi försöker plocka bort lite linjer så att det blir så rörigt. Det är ju om vi går ner och tittar på lite kortare upplösning på 5 minuter då. Och tittar hur utvecklingen volymmässigt har sett ut under den här uppgångsfasen då. Så ser vi att volymen har ju tilltagit under den här senare uppgångsfasen då. Det är positivt inför dagen då. Något som jag också tittar på, och det är inte så att de här indikatorerna, nu kopplade jag på 200 perioders medelvärde. Alltså precis samma indikator som jag använder i dagsdiagrammet som primärtrend. Men den är ju något av det absolut bästa sentiment indikatorn på kortare sikt. När man kan få en sån här, den här har inte jag tittat på innan idag då, men bara för psykologin i den här då. Ni ser här att här kommer kursen från det att vi har USA-börsen har vänt upp, den backade ju inledningsvis i några minuter och sen kom ju den upp rallyliknande positivt då. Och här ser ni att här har vi ett väldigt bra rally rätt upp och så pang slår vi emot 200 dagars medelvärde. Och så får vi en liten rekyl. Men 20 eller 200 perioders medelvärde menar jag. Och sen så backar det tillbaks ner och sen så tar det stöd mot 20 perioders medelvärde. Och det, ni ser stöd säger jag då, fast så säger någon, så är någon som sitter och ser så här, men nej, men där är ju luft emellan, det har ju inte tagit stöd mot den. Jo, ett sånt här medelvärde är ju inte ett, det är ju liksom inte ett streck i marken, en definitiv punkt. Stöd eller ett motstånd är ju inte en exakt nivå. Den är ju mer som en zon. Det är därför jag föredrar att rita just precis zoner många gånger då. Så det här är ju en zon. Så att här tog 20 perioders medelvärde emot. Och liksom tryckte upp kursen igen. Så den landade här nere på den nivån som den redan hade varit. Det blev som en bas kan man säga då. Här tog det fart vid
20-periodens medelvärde, så tryckte 20-periodens medelvärde upp kursen genom 200-periodens medelvärde. Så ovanligt säger jag det, för jag brukar alltid titta på dag när jag visar det här för er på morgonen då. Men det här är ju väldigt, väldigt, väldigt bra. Just när man daytrader så är det här ett väldigt, väldigt bra instrument att titta på 200-perioder. Vi ser hur väl det funkar, och det här har jag inte tittat fram nu bara för idag, utan det är en väldigt, väldigt, väldigt bra sentimentnivå, 200-perioder här, även i då 5 och till och med ännu bättre i 15 minuters upplösning. Oj, vad det blir rörigt. Så, ett väldigt, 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 väldigt bra sentimentindikator. Men det var inte det, utan det vi kan konstatera nu med det långa utledningen, så kan vi konstatera att sannolikheten för att vi får en positiv öppning idag på morgonen är god. Men då är det ju så här, om vi tittar på kära gamla VIX. Jag har ju varnat för det, att vi har ett alldeles för positivt placera kollektiv för tillfället då. Det är ungefär som en boxare som tycker att han har för dåligt motstånd. Vi sänker garden och så springer vi omkring och latchar med motståndarna och tycker att det där är inte mycket vi behöver ta på allvar. Jag ska bara se så jag kan hitta rätt diagram här. Ett fotbollslag som tycker att de där motståndarna är inte mycket att ta på allvar, och sen så förlorar man matchen mot ett lag som man borde slå hur lätt som helst. Tittar vi på VIX nu, så vi har ju brutit upp ur den där fallande kilen, och vi befinner oss i och för sig fortfarande ovanför den här utbrottsnivån. Men det som är intressant nu, det är att nu är VIX nere på en nivå som jag anser är bedrägligt låg. När vi kommer ner under 17, som ju är en kritisk nivå, mellan 14 och 17 när VIX är här nere. Så ju längre ner VIX är, ju lugnare är ju alltså placera kollektivet då. Ju mer säkra på att man är man på att det ska bli en lugn kommande 30-dagars period utan för stor volatilitet och för mycket risker. Och då är det precis med det här som är optimismen på börsen. När optimismen är för stor, när alla är för säkra på att det ska gå upp, som man ju är nu då. Nu ligger ju alla indikatorer uppe på extremt hög optimism. Man tror inte på någonting annat än stigande börs nu. Till och med Aftonbladet har sett att det är värt att köpa aktier. Och då är det definitivt nära en topp, brukar det vara i alla fall. Men som sagt, nu är vi nere på den här, som jag kallar det för, bedrägligt låga nivån under 17. Och nu kan det mycket väl fortsätta positivt, lång tid till, veckor, kanske till och med månader. Jag tror dock att vi är ganska nära en, om det sen blir en kraftig rekyl eller inte, men vi är nära en rekyl nu när vi är nere på de här bedrägligt lugna, farliga nivåerna som jag ser det. Så här ska man definitivt dansa med oerhört små steg nära nödutgången, för det kommer bli trångt när alla ska ut i samma hål samtidigt. För så är vi. Vi flockas gärna och gör precis som alla andra och följer med, och därför blir det som det blir för många. Tittar vi på den amerikanska terminen, så kan vi se att när Stockholmsbörsen stängde igår 17.30, så var det på den här nivån då, runt det här gråa strecket som jag markerat då. Och då kan vi se att den amerikanska börsen fortsatte upp, hit upp, stängde den amerikanska börsen. Och sen efter börsen var positiv, och sen ser vi att det är svagt positivt. Inte några dramatiska rörelser i Asien, utan, men trots allt så ligger vi något lite högre än vad den amerikanska börsen stängde igår. Och den stängde i sin tur något högre än den svenska börsen. Så vi kan förvänta oss med det, plus att vi hade en stark avslutning som tog sig förbi det här husset som jag brukar kalla 200-perioders medelvärde i 15 minuters diagrammet. Så tog vi oss förbi husset dessutom igår på slutet under tilltagande volym, vilket också är positivt. Om vi då tittar på vad som händer idag, så kan vi se att det börjar ebba ut nu, rapporterna. Det är inte så mycket. Telefonica har vi här i Spanien. Det kan vara intressant att se om det kanske påverkar Telia Sonera eventuellt.
Här har vi det på rätt tag, gör det. Det som är intressant här, det är ju det är två siffror idag som man ska bevaka. Eller siffrorna ska man fel. Man ska aldrig bevaka siffrorna för de är helt ointressanta. De är totalt ointressanta. Egentligen så det bästa hade varit om inte det hade stått någonting här. Det skulle inte stå vad det var som hände. Utan egentligen så skulle det bara stå en stjärna här och så ett klockslag. Och så ska man tolka det. Därför brukar jag skriva stjärnor framför om ni tittar på bloggen då. Det som är viktigt idag, det är klockan 10:30. Det är viktigt. Det som också är viktigt idag, det är klockan 4. Så kom ihåg det. 10:30 finns det stor chans för en trendvändning. Och 16:00, den riktningen som vi får efter klockan 16, kommer vara väsentlig för avslutningen. Det kan vi konstatera. Yes, det var det. Ni kommer ihåg att jag rekommenderade Meda häromdagen för att den hade kommit in i Fearzone. Det kommer ni kanske ihåg här. Och Fearzone, det är ju en indikator som ni kan läsa om i Torssell, Nilsson och Hellström senaste bok då. Jag ska inte gå in på hur den funkar nu, men här kommenterade jag första gången att vi var nere i Fearzone. Och dessutom så noterade vi den här stigande stödlinjen och det har ju fungerat än så länge utmärkt och aktien har segats upp. Och det som är positivt nu då, det är att nu har vi tagit oss förbi 64,60 som är Marabouso-linjen på den här långa röda kursstapeln då. Det stärker sentimentet så jag ser det som fortfarande som positivt. Man ska vara beredd på att det kan börja gå tungt när vi kommer mot 200, i detta fallet 200 dagars medelvärde. Mycket intressant. Sen tittade jag i morse på, vad var det mer? Roll AstraZeneca tror jag. Ska vi se här, vi tar en large cap. Så har vi AstraZeneca där. Just det, AstraZeneca. Tittar på Fearzone. Jo, den ser också väldigt spännande ut. Har också tagit väldigt mycket stryk. Och jag hittade den i morse genom att titta på rankingen här då. Vilka aktier är det som har utvecklats svagt? Och sen tittar jag på de här signalerna. Det blir väldigt flaxigt, förlåt. Så tittar jag då på de här signalerna och då såg att jag hade den hade stängt långt under Bollingerbandet. Gummisnodden är hårt spänd. Och då hittade jag Astra. Därför tycker jag Astra ser spännande ut. Och det är samma sak här. Jag visar inte kanske alltid er det, men det är precis samma sak här. Titta på den här 200 dagars, här gick vi ner, bildade en bas, tog stöttning mot 20 perioders medelvärde och bröt upp igenom 200 perioder upp mot det här motståndet. Nu är det spännande att se om nu 200, om vi tar stöd nere på 200 igen här då. Och sen, för det är viktigt att inte 200 punkteras här och sen även då 20 perioders punkteras. Men nog om det. Men om vi då tittar istället så ser vi att aktien har stängt nu flera dagar under det nedre Bollingerbandet. Jag ville punktera då att jag har Bollingerbandet inställt på 50 perioder och 2 standardavvikelser. Och då ser vi att vi har stängt flera dagar under här. Och det är ingenting som hindrar att vi kan att en aktie eller ett index kan vara översåld under lång tid om det är en kraftigt fallande trend. Absolut inte. Men det vi ska bevaka är ju inte om den är överköpt eller översåld. Det är inte en signal i sig. Utan det vi ska bevaka är när vi får någonting som pekar på att det här sentimentet är på väg att vända. Och här fick vi en engulfing-liknande formation då som tog ut de två senaste kursstaplarna och stängde precis vid gap-motståndet som vi har vid den här röda kursstapeln här då. Samtidigt ser vi att stokastik är på väg att vända upp och ta sig upp över den här nedre linjen och det är då vi får en köpsignal. Och vi ser när den här setupen har effektuerats tidigare så har vi fått bra resor upp precis vid samma typ av setup. Det var allt jag hade för nu. Nu får ni klara er själva. Ha det så bra. Hej.